Tja! Idag är det California IPA-dags, Sierra Nevada. Det är en session IPA. De var väl på 4,2, 35 IBU. Sierra Nevada är ju, jag höll på att säga brittiska, det är ju USA. Utmed Sierra Nevada nere i California kvisten. Jag vet inte om det är Kalifornien eller om det är på hörnet. Ja, det är skitsamma där nere, skitsamma. Alltid stabil, bra öl. Så vi kör på en gång. Jag ska kika på burken, står det. Ja, det kan jag göra sen. Hittar den inte på bolagets sida. Men det var tillfälligt sortiment, tror jag. Släpptes i början på mitten på november. Vad kan det vara nu? I början på november, tror jag. Jävligt schysst färg, som du säger bör. Wicked Wine importerar. Vart har jag gjort av mobilen? Här. För... Ni säger varenda gång jag säger det här, det tar tid, man ska hålla det kort, men jag stör mig själv på sånt här. Jag borde vara ett mer fullblodspro vid det här laget, men så är det tydligen inte. Nu kommer det låta när Dropbox uppdaterar dem till datorn där. Skit i det. Kika på burken och dofta. Oj, humligt och fruktigt och trevligt. This American craft beer is best stored cold and enjoyed when fresh. Ja, jag vet inte riktigt när den är gjord, men det kan vi kanske kika. Family owned, operated and argued over. Okej, okay. Argued over. Ja, men det är bra. Brewed Chico, ja. Born in Chico. Det ligger också precis där, som jag sa. Sen Ada Brewing. Ja, det stod inte. Stod det något datum här då? Fresh skulle vi dricka. Imported by Grand Cru Beers Dublin. Så det är någon som importerar dit och sen importerar vidare. Okej, jävla cirkus. Ja, jag skiter i färskorna. Det luktar förvannat humligt och gott här. Friskt, och just vad en California IPA. Det borde ju vara mer West Coast, eftersom det är på West och inte East Coast. Så det borde ju vara West Coast IPA stil mera. Jag vet inte just vad som är signifikant för just en California IPA. Det borde ju vara West Coast stil, kan jag tycka. Det doftar i alla fall West Coast. Humligt syn i helvete. Fruktig humle med bäska. Om den smakar som den doftar, så blir jag nöjd. Hej! Det gjorde den, så jag är nöjd. Okej, hej då! Nej. Den är fruktigare och blommigare och lite rundare. Det är viss sötma fast bäskan finns kvar. Kolla vad den stiger fint. Så den hade en liten blomrundör som var mer otippad. Jävligt god. Inte riktigt så bäsk som doften sa att den skulle vara. Den var lite rundare än så, men fortfarande skön efterbäska. Det är i mouthfeelen, det finns en rondör. Men det är en fräsch citrusblomrondör och inte den här runda kvalmiga. Så att man, om man kan säga så, det kunde jag. California IPA är ett friskt gyllene session IPA. En frisk gyllene session IPA i sann amerikansk stil med en massa härliga amerikanska humle, såsom Cascade, Citra, Mosaic, Simcoe och Magnum. Enjoy, okej, 20 spänn har vi gett för den här. God. Easy drinkable, skön, citrusy bitter, men ändå med blomsötma i munnen, kan man säga det. Ja, i sånt fall har jag utmyntat det här nu. Antepsnittet 351, rate beer 335, 60 stil, 66 overall. Det skulle jag skriva overall, det står väl egentligen overaö, men ja, jag förstår ändå. Vad är jag för betyg då? Det är en session. Bra session, mycket mycket smak för en 4,2. Bra. Vi är lätt på en 4, tycker jag. Ja, men vi stannar där. Vi kör på en 4. Jävligt bra. Sierra Nevada. Tajta som vanligt. Där. Men vi måste vrida ordentligt. Så, 4. Adjö.